Tja, nu står vi här utanför och slår vägen och väntar på att min farsa ska komma och hämta oss och köra oss till Västerås. För vi ska ju ha en vlogg där vi är i Västerås hela dagen. Där vi är i Erikslund och gör massa saker helt enkelt. Kolla på fotboll och sånt. Och nu kommer min farsa, så nu drar vi. Så häng med! Häng med! Tja! Tja, nu är vi i bilen här på väg till Västerås. När vi kommer fram dit, vi kommer inte filma så, för det är ganska långt till Västerås. Vi kommer filma typ lite, kanske blir en timmes vlogg faktiskt, det är väldigt sjukt, men ja. Less is more, kan man säga. Liksom. Ja. Det är bättre med lite än för mycket ju äldre du blir. Sen tänkte jag, för jag, när jag använde smink på scenen när jag träffade dig, jag köpte alltid det billigaste. Det var alltid färgerna som jag gick för, att det var bra färg. Är det någon sanning i det här att bättre kvalitet ger bättre resultat? Det mesta smink görs i samma fabrik. Det är ungefär samma innehåll. Va? Så du betalar väldigt mycket för förpackningen. Nej, du... Ja, nu kommer pappa, nu är vi på väg till Västerås. Och har man som jag också lite tuttar och lite bredare. Så nu kommer han så. Exakt. Vi har beslutat att vi kommer göra två stycken vloggar. En nu när vi sitter i bilen och en när vi är mycket närmare Västerås. Ja, en när vi är i Västerås helt enkelt. Ja. Den är när vi är jättenära Västerås och när vi är i Västerås. Ja, hela dagen när vi är på Erikslund och sånt. Mm. Och sen gör vi en liten så här tråkig vlogg i bilen. När vi bara pratar. Ja, men... Nu är vi vid OKQ8. Vi ska till Borgliden. Och den där lilla tjejen ska byta om till sitt matchställ. För det är hon som ska spela fotboll. Idag. Eller hur, Stella? Ska du spela fotboll? Ja. Du kommer bli känd. Ja, du kommer bli känd. Du kommer bli känd i hela världen när du spelar fotboll. Ja, säkert. Ja. I alla fall om vi vinner någon match. Om vi vinner någon nu match. Nu är vi i pizzeria Mem och Sin här. Nu åker vi därifrån. Och det guppar väldigt mycket. Åh, kolla! Det här var ju perfekt. Ja, det var perfekt. Ja, det var perfekt. Nu fortsätter vi. Då finns det snart. Hej då! Men, Iva! Möta! Det skulle bli en perfekt. Men vi syns snart när vi är vid Fagliden. Tjena, nu är vi tillbaka igen och nu är vi vid Fagliden. Japp, Fagge. Där var ett mål. Fagge, Fagliden, det är samma sak, Stella. Och nu kom det musik. Vi tänkte säga lite information. Det är att vi kommer inte filma så mycket på när vi är vid fotbollsplan, för det kommer låta väldigt mycket där, tror jag. Ja, men på Erikslund kommer vi filma, även fast det låter. Ja. Och om vi går på bio kommer vi också. Fast inte när vi är i biosalongen. För då får vi filma lite lågt så här när vi sitter och kollar. Alltså ingen ser. Ja. För man får inte filma på biosalong egentligen. Eller man får inte filma bio, alltså självaste filmen. Men vi kan väl sitta så där lite medan vi kollar och pratar lite. Ja. Och sen, ja, men vi kommer filma och köpa godis och sånt intill. Och på Erikslund då, nu har jag trollöron. Men, ja. Så vi syns. Snart, då kommer vi snart. Vi tänkte bara köra lite information igen. Vi kommer inte gå på bio. Vi kommer bara gå på fotbollsmatchen, käka och gå på Erikslund. Ja.
Men det blir ändå typ en halvtimmes vlogg i alla fall. Ja, så. Och nu kommer Stella. Så hon ska byta om nu så att vi tänkte bara göra en liten snabbis igen. Vi kommer börja filma igen lite sen när vi kommer ut på Stora vägen. Och sen när vi är i Västerås kommer det ut en till vlogg sen. Så ska vi kanske avsluta den här vloggen nu då? Ja, vi kan nog göra det faktiskt. Mm. Så syns vi i Västerås faktiskt. Ja, så hej då! Hej då!